For decades, Scania trucks have been the undisputed choice among thousands of drivers around the world. What is it about these trucks that make them so special? We took a drive down memory lane to find out. Even though the truck proved capable from day one, they were a rare sight in the early 1900s, outnumbered by their main competitor, the horse. När vi tar och brukar visa upp den här bilen så brukar folk komma fram och förfasas över vad de hade för komfort i bilen. Men då måste man ju ta det i beaktning att vad hade de att jämföra med. De som körde den här bilen, de hade i regel häst och vagn att jämföra med. Och det är ju stor skillnad då på det här. Ja, bilen vi står vid nu är en Vabis från 1909 och den såldes ny till Reinhold Bergmarks skofabrik i Göteborg. Och den levererades med en V2-motor på 15 hästar. Då den här skofabriken som ägde den från början, de tyckte den var lite slö så de lämnade tillbaks den till Vabis för att byta motor. Och då fick den en radfyra som var på 25 hästar. Det var ju nästan dubblering av hästkraftsantalet, så han var säkert väldigt nöjd med det. Scania launched its first own diesel engine in 1936. It became an instant success, unlike the forward control truck design that only lasted a few years. Den här bilen vi står vid är den första frambyggda bilen som Scania tillverkade. Och den här modellen kom 1936. Just den här bilen är från 1939 och såldes ny till Falkens Bryggeri AB i Falkenberg. I den här verkstaden som vi är i så huserar våra seniorer. Det är ett gäng glada pensionärer från Scania som håller på och hjälper museet att renovera bilen. Det här med frambyggda bilar, det kom ju av att då får man ju upp hytten ovanpå motorn, vilket gör att man får mycket mera lastutrymme bakom i förhållande till längdbestämmelse och dylikt. Rent tekniskt så är det ju faktiskt så att det är en Scania-hytt på den. Den är tillverkad på snickeriet på Scania. Och i bilen så sitter vår första egenkonstruerade diesel som heter 16641. Anledningen, vad jag vet, att man slutade med frambyggda bilar var att man ställde om till krigsproduktion 1940 och armén ville ju ha de traditionella med huv. Och sen efter kriget så fortsatte man med huv ända fram till LB76 kom. Scania LS71 was the first truck that offered relief for arm muscles. Power steering and air brakes became standard. The soundtrack of our lives, the legendary rumble of the V8, generated a craving from the get-go. The original Streamline, a pioneer in the industry, it quickly gained cult status among the truck community across Europe. Den första Streamline kom 1991. Det var också första gången man kom över 500 hästar. Det här är också en jubileumsbil, så den kom till vårt 100-årsjubileum. Just den här bilen har gått hos bröderna Lönnerheden nere i Klippan och gått med massaved. Och den har blivit körd 107 000 mil. Streamline-konceptet kom ju 1991 och det var ju ett aerodynamiskt paket som gjorde att bränslebesparingarna varit 4-5%. Man tog ju den vanliga 3-serien och gjorde ju man en kosmetisk grej som var väldigt strömlinjeformad. Och det har ju gjort att det är en väldigt snygg bil. Nu på alla utställningar så har man ju startat en klass som heter Kult. Och där har det ju då framröstats att det var ju Streamline, det är den stora kultlastbilen.
The millionth vehicle is a worldwide display of charity and the excellence of the modular system. Den här bilen är Scanias miljonte tillverkade fordon. Bilen gick hos Röda Korset i 10 år och under den tiden så var den på Balkan och nere i Gazaremsan, varefter den sedan skeppades till Afrika och gick i Kenya och i Tanzania. Hela chassi och bil är ihopsatt i Svolle. Motorn kommer från Brasilien och är ihopsatt i Södertälje. Växellådan är från Argentina. Chassit är från Luleå, bara för att bevisa att vi har ett väldigt bra modulärt system. Today's Scania Streamline is the result of extensive research and development, optimized for legendary status. Här har vi då våra nya Streamline. Det är ju en 730 då med allt det senaste i. Bilen är ju mycket mer homogen än andra bilar, känns det som. Att den är mera ombonad och det är mera personbilskänsla i Scanian kontra de andra. Bara man skulle ta och sova i den så känner man ju att det är ju inte som att ligga i en lastbil som det var förr, utan det är ju som att sova hemma i de här sköna sängarna som man har. Arbetsmiljön är ju oöverträffad i Scania.